välkomna till Stockholm och Bromma flygplats. För er egen och er med passagerares säkerhet så ber vi att ni förblir sittande med säkerhetsbältet fastspänt samt att ni håller mittgång och nödutgångar fria från allt handbagage ända tills dess att flygplanet har stannat helt och skylten med säkerhetsbältet är släckt. Rökförbudet fortsätter att gälla tills dess att ni har passerat terminalbyggnaden. Fly Småland i samarbete med Nextjet och framförallt vi som jobbat ombord denna eftermiddag. Vi tackar för att ni valde att flyga med oss och så hoppas vi att vi ses ombord snart igen. Innan ni kliver av, ta gärna en extra titt runt ert säte och i stolsfickan framför så att ni inte glömmer kvar någonting ombord. Till sist så vill vi önska er alla en riktigt fin kväll här i Stockholm eller på er slutliga destination. Och med det så säger vi då tack för denna gången och återseende. Ni som har checkat in på vidare resan är då med att ta er till övriga linjer eller med Plum Aviation är vill vi upplysa om att ni kan använda transferdörren som ni hittar till höger om den ordinarie ingången och detta för att korta ner transfertid här på Bromma.